Okei, okay, ska vi titta på den nästa. Rita i samma koordinatsystem grafen till y är lika med 2x är 2 tredjedelar x plus 2. Ska vi titta, vi kan börja med A. Vi kan börja med röd. Nej, jag behöver inte skriva A där igen. K där är ju 2 tredjedelar. Alltså förändring i y är 2, förändring i x är 3. Och sen m är 2, man börjar där. För b kan ha blå. Så har vi k är lika med negativ en halv. Och m är 0. Så det är ju proportionell. Den går igenom origo. Den tredje kan ha orange. Så har vi k är lika med 0. M är lika med 2. Okej? Okay? Så ska vi titta. Så, nu kommer det. Okej, okay? Vi kan börja med A. Ja, sörligt nog har jag inga färger här. Jo, jag kan ha, men det tar så lång tid. Okej? Okay? Vi börjar med A då. 2 och 2 tredjedelar. Så 2, det börjar vi där. Så säger så här. Vi ska ha, den här säger hur många steg vi ska gå till höger. Okej, okay. Så tre steg där, så där. Sen vi ska gå upp två steg där. Så. Så har vi två redan. Det räcker. Det räcker. Där är det. Okej, okay. Den andra. M är 0, så här vi börjar där. Börjar där, så. Och sen har vi den som säger, antingen ni går höger och sen ner upp, därför att det är negativ. Eller går ni till vänster, sen ner uppåt. Okej, vi tar först höger. Två steg höger och sen ner. Där. Den andra kan ni vänster och sen uppåt ett steg. Ser ni att den är exakt samma. Okej. Okay. Så där är punkten. Och den andra, m är lika med 2. Så det går igenom 2 bara. Så jag kan ta den punkten och en annan punkt där. Så det gör ingenting. Så alla dessa är min. Mina grafer.